Energin sprudlade när över 130 kvinnor samlades digitalt på vår mentordagen 2020. Årets tema var förebilder och framtiden, coola kvinnor möter varandra. Dagen öppnades av IT- och telekomföretagens vd Åsa Zetterberg, teknikkvinnors Maria Norberg och Karin Ahlström från vår mentor. Så har vi fortfarande en jätteutmaning i hela techbranschen, IT och telekom, där vi idag är 29% som är kvinnor inom branschen. Tittar vi på andelen vd så är det 16%. Under det första panelsamtalet delade tidigare adepter som haft spännande karriärer med sig av sina erfarenheter. Medverkade gjorde Blockets Pernilla Nissler, Linda Kjele från Infor och Hanna Törnqvist från Fujitsu. Organisationsförändringar som är konstanta, så kan bananskalet göra att man hamnar på ena eller andra sidan. Den nya generationen fick avsluta dagen med ett samtal mellan Julia von Heine från polisen, Microsofts Sofie Bork-Janeheim och Deloittes Rebecca Rehn. Nu är anmälan öppen för vår mentorprogrammet 2021. Läs mer på vårmentor.se.